Ja, så var det slut för idag med barnprogrammen i alla fall. Men jag hinner berätta att imorgon så startar vi barnprogrammen med ett för de allra, allra yngsta. För en liten stund så fick du se ett smakprov ur det programmet om Daniel Doppsko. Han som bor i Sålunda stad. Och sen kommer ett program om ängsblommor som försvinner när ett litet samhälle försvinner och blir stort och modernt. Då försvinner ängsblommorna och då försvinner dikeskanterna. Och de